Ett antal länder har infört sanktioner mot Ryssland på grund av sitt agerande i Ukraina. Vilka sanktioner kommer EU att införa? Välkommen till SVT Nyheter direkt som sänder med anledning av detta. Ja, EUs utrikesminister har samtalat idag med anledning av krisen i Ukraina och kallar till en presskonferens om vilka sanktioner som kan vara aktuella. Bengt Norborg, du är från utrikesredaktionen här på Sveriges Television och har följt den här frågan. Vilka sanktioner kan EU nu rikta mot Ryssland i nuläget? Alltså det vi vet i nuläget är ju egentligen bara att man har sagt nej till Nord Stream. Tyskland, Olaf Scholz, förbundskanslern har sagt att det blir inget. Man öppnar inte Nord Stream. Nu har ju inte Ryssland någon känning av det än eftersom Nord Stream inte har varit öppen. Men nu sätter man ju definitivt ett stopp för det. Sen vad som händer i framtiden vet vi inte. Och vad det gäller övriga sanktioner får vi vänta och se lite grann. Men vad EU kommer ut med för några besked. Men att det blir sanktioner mot individer, Putins krets. Att det kommer att drabba utvalda delar av eliten i Europa. Frysta tillgångar, problem att använda det finansiella systemet i Västeuropa och så vidare och så vidare. Men kanske viktigare än vad som nu händer i Europa är vad som händer på andra sidan Atlanten. Här kommer nu enigheten att lite grann testas. Den här omtalade enigheten som vi har sett prov på hela tiden, man talar med en stämma. Nu är frågan om EU kommer att införa så hårda sanktioner som han har hotat med, de hårdaste sanktionspaketen. Och det har väl i sin tur, beror i sin tur på om man ser det som Ryssland har gjort hittills som en invasion, som krig. På andra sidan Atlanten har man redan sagt att det här är en invasion. Och Biden har utlovat hårdaste tänkbara sanktioner. Vad som är möjligt för Europa är ändå att sitta lite på staketet ett tag till, därför det finns en massa sanktioner som Amerika som Washington kan införa på egen hand. Jag menar dollarsystemet, dollarn är en amerikansk valuta och om man fryser ryska möjligheter att använda dollarn, då har man ensidigt infört mycket, mycket tuffa sanktioner. Man kan införa, vilket är troligt också, exportkontroller som gör att ryska industrier får svårt att köpa viktiga kretskort till sin militärindustri eller till mobiltelefoner eller vad det nu är. Det kommer att vara oerhört kännbart. Och naturligtvis att stoppa möjligheten att göra affärstransaktioner inom det finansiella systemet i USA kommer också att kännas rejält för Ryssland. Om några minuter bara får vi veta vilka sanktioner EU kommer att införa, men kan man tolka det som att det är egentligen det som sker på andra sidan Atlanten som kan påverka Ryssland i just sanktionssammanhanget? Ja, det är ju möjligt. Om nu EU tar det lite försiktigt, och de signalerna vi har fått hittills har ju varit att man har inte velat, precis som Magdalena Andersson idag har också flera, varit försiktiga med att kalla det här för en invasion. Och därmed annonserar man ju egentligen lite grann att vi kanske tar ett lite mildare sanktionspaket nu och sparar det vi har kommit överens om som de tuffaste sanktionerna till lite senare. Och då är det klart att om Amerika kör en hårdare linje så blir ju det kanske det mest intressanta, oavsett ska man säga. Sanktioner så som aviserats från Washington och vad som har utlovats tidigare från Europa, det kan frambringa en recession i Ryssland. Så det här kommer att bli oerhört kännbart oavsett. Vi ska också säga att statsminister Magdalena Andersson sa att hon hade talat med Ukrainas premiärminister och uttrycker stöd till Ukraina. Och så här säger hon om EUs sanktioner. Rysslands erkännande kommer också att mötas av en kraftfull reaktion från EU och det internationella samfundet. Igår kväll så talade jag med Ursula von der Leyen, EU-kommissionens ordförande. Och vi har ju tillsammans i EU hela tiden sagt att aggressioner från rysk sida kommer att mötas av ett kännbart svar från oss och från våra partners. Och det är någonting som jag också underströk vikten av i mitt samtal med henne igår. Och sent igår kväll så meddelade också von der Leyen att kommissionen ska lägga fram ett sanktionspaket. Och paketet har nu diskuterats nu på morgonen i ett extra insatt möte med våra ambassadörer i Bryssel.
Och vi väntar alltså på presskonferens där vi får veta vilka sanktioner som kommer alltså att gälla från EU:s sida. Men du pratade lite grann för lite stund sedan och vi var inne på just det här om enigheten. Hur enig är EU kring just sanktioner mot Ryssland? Man får då anta att det som sades här, att von der Leyen kommer att komma med ett sanktionspaket som man har beslutat om och som man står bakom. Så att EU sig kommer nog att gå fram som en enig entitet, så att säga. Storbritannien kommer väl att följa den linjen. Eller kanske gå ännu hårdare fram för att man går ihop med Washington i det här fallet. Vi får se helt enkelt. Mm. Och när det gäller alltså NATO-länderna så har man också haft ett möte idag. Och så här säger NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg. We urge Russia in the strongest possible terms to choose the path of diplomacy. This is the most dangerous moment in European security for a generation. But Europe and North America continue to stand strong together in NATO, united and committed to defend and protect each other. And with that, I'm ready to take your questions. Mm. Från ett möte som NATO-länderna har haft idag. Hur viktig aktör är NATO, skulle du säga, just i det här sammanhanget? Ja, det spelar ju en lite underordnad roll, därför att det står ju helt klart till Ukrainas besvikelse förstås att några NATO-trupper kommer ju inte att sättas in. Däremot så kan det ju hända att man nu levererar ännu fler vapensystem, att man stödjer Ukraina militärt ännu mer än tidigare. Det kommer indikationer på det, och Ukraina säger själva, utrikesministern säger själv, att nu kanske det här släpper ännu mer så att vi får ett materiellt stöd, åtminstone ett starkare materiellt stöd. Så att i det avseendet kan ju NATO spela en roll, men inte som krigförande part förstås. Mm. Vi pratade lite grann just också om att Sverige har varit väldigt försiktig med hur man uttalar sig kring just krisen. Till exempel utrikesminister Ann Linde vill inte kalla det som sker just nu för invasion. Hur förklarar Sverige sitt agerande? Ja, det hörde vi också tidigare på presskonferens med Magdalena Andersson. Hon fick också frågan ett par gånger, är det här en invasion? Och hon ville återkomma, som hon sa, med ett svar. Och det är hon inte ensam om. Och det gäller ju naturligtvis även Ann Linde då. Men det är hon inte ensam. De är inte ensamma om det i Europa. För här har man inte riktigt bestämt sig. Möjligen bestämmer man sig nu för hur man ska se på det här. Och om man bestämmer sig för att kalla det, se det som en invasion, vilket jag inte tror riktigt än. Men om man gör det, ja, då följer troligen mycket hårdare sanktioner än om man säger att ja, det är inte riktigt en invasion. Man har visserligen kränkt Ukrainas gränser och suveränitet och självständighet genom att marschera in i de här separatistkontrollerade områdena, men ännu icke en ren invasion. Jag tror att gränsen för, om man nu inte kallar en invasion än, vilket man nog inte kommer att göra, så kommer den gränsen att gå vid de linjer som finns mellan ukrainsk militär och separatister och ryska styrkor nu också, som finns idag, alltså de skyttegravar som finns där. Men här finns ju också redan trevare, eller rättare sagt uttalanden som tyder på att inte bara separatisterna utan Ryssland ser hela Donetsk och Luhansk regionen, alltså Donbass-regionen, som sitt. Mm. Och det skulle innebära, eftersom den större delen av regionen kontrolleras ju faktiskt av Ukraina, och det skulle betyda att man då skulle vara beredd att gå in över de här skyttegravarna som finns idag. Och då tror jag ingen kommer att säga något annat än att det är krig och en invasion. Mm. För att alltså just de här sanktionerna som vi pratar om kommer just efter Rysslands erkännande av de just separatistkontrollerade regionerna Donetsk och Luhansk, som vi får se en karta här på. Och det här då innebär helt enkelt att Ryssland ger sig rätten att gå in med trupper till just de här områdena. Ja, det var ju, som jag kan tolka det, som en slags plan B när man inte såg att man insåg att det var inte möjligt att få något slags veto mot en NATO-utvidgning. Alltså det krav, ett av det största, starkaste kravet som Putin och Moskva ställde på NATO och Västeuropa. Det kommer de aldrig få igenom. Det var ett mycket, mycket tydligt svar. Och det här är liksom plan B. Okej, då handlar det om Ukraina. Och vad gör vi då? Jo, då ber vi parlamentet råda presidenten att erkänna de här utbrytarregionerna, och så har vi liksom
provocerat fram ytterligare en situation som naturligtvis då kan leda vidare till ett krig. Mm. Hur mycket bryr sig Vladimir Putin om just de här sanktionerna eller hoten om sanktioner? Ja, det är ju en bra fråga egentligen, därför att utåt sett, och hans utrikesminister Lavrov har ju väldigt tydligt i en ganska nonchalant eller arrogant attityd avvisat det här, att det är underförstått att vad vi än gör så blir det sanktioner, och han har också, det har också sett ut som om han inte bryr sig heller, som om det inte spelar någon roll. Men jag tror nog att man ändå bryr sig någonstans. Kanske inte att Lavrov och Putin personligen bryr sig så mycket, men de har en krets omkring sig, inte minst av oligarker och andra, som det kommer att bli kännbart för. Så även om man inte bryr sig att även tredje man, alltså den vanliga ryssen, riskerar att drabbas och blir en recession i Ryssland, ja, då är det klart att då drabbas ju hela landet. Så även om man inte bryr sig jättemycket om de här vanliga människorna som drabbas, så tror jag att man bryr sig i sin krets, i den här elitkretsen som ju faktiskt är målet för många av sanktionerna. Mm. Det är många som säkert undrar också just det här, att varför vill Ryssland vara inne i de här områdena? Nu pratar man om att det finns ju så kallade fredsbevarande styrkor. Det är också en definitionsfråga, för att i västvärlden så kallar man det då för invasion, att man har gått in i annan territorium. Men vad är Rysslands intresse just i de här två regionerna? För det första, vi ska inte säga att det är en definitionsfråga med fredsbevarande styrkor. Det här är ju trams, det här är ju ett påhitt. Det här är ju lite grann George Orwells 1984 roman med doublethink, där man ska ha begrepp som egentligen är helt motstridiga. Definitionen av begreppen är helt motstridiga, och här har vi ju ett sånt ord, fredsbevarande styrkor. Det betyder en sak i Putins mun. Det betyder att med hjälp av påstådda, med falsarier om etnisk rensning, om massakrer, så rättfärdigar man det man säger är styrkor för att skydda människorna i Donbass eller i Donetsk och Luhansk. Medan alla vi i en mer demokratisk miljö ser fredsbevarande styrkor framför oss som, ja, kanske FN-trupp eller något som har tillkommit genom FN för att faktiskt skilja stridande parter åt och bevara en fred. Här är det ju faktiskt, här kan man ju inte tolka på något annat sätt än att man provocerar fram en krigssituation. Det tycker jag är det viktigaste. Varför gör han? Ja, det var det han kunde göra. Som jag sa, en plan B. För det är ju ingen stor vinst för honom egentligen att gå in och ta hand om ytterligare ett område som är ekonomiskt nedkört. Vi har exemplen från Sydossetien och Abkhazien. Det är ju en black om foten att ta hand om det här och försörja människor. Och här finns ingen industri att tala om, och det är sönderslaget och eländigt. Nej, det här är hans politiska spel. Där är det här brickor i det spelet, och nu gäller för honom att, eller han tänker väl på Ukraina som det stora målet. Splittra, rasera om möjligt ett demokratiskt system. Mm. Och det vi väntar på alltså är en presskonferens från utrikesministrarna, EUs utrikesministrar, som har diskuterat det hela dagen kan man säga, just de här sanktionerna mot Ryssland. Bengt, hur påverkas vi i Sverige av det här? Vi påverkas väl så tillvida att vi nu tar del av de här överläggningarna om vad EU och däribland Sverige också ska göra när det här säkerhetspolitiska läget har försämrats så radikalt. Vi ska inte sitta och vara rädda för en krigsliknande situation här. Det tycker jag, det vore oerhört överdrivet. Men det här är någonting stort och skrämmande och hemskt. Det är Europa på nytt. Vi trodde att vi inte skulle behöva uppleva någonting sånt här igen. Jag var själv med under kriget i Bosnien, och då var ju inte i alla fall någon stormakt direkt inblandad, utan det var de länderna som utgjorde det gamla Jugoslavien i första hand. Men det var ändå ett krig på Europas mark. Nu är det en stormakt som invaderar, som lägger under sig, och Europa och stormakten USA är beredda att svara. Vi ska också säga att Sverige kommer inom en snar framtid att delta i en militärövning i Östersjöområdet tillsammans med ett flertal andra länder. Det här uppges då Sveriges försvarsminister Peter Hultqvist för SVT Nyheter. Och enligt honom så har utvecklingen i Ukraina gjort övningen allt mer angelägen.
Joint Expeditionary Force där 10 länder är beredda då att samverka vid olika typer av krissituationer. Peter Hultqvist säger att han är glad över att det finns en vilja att medverka i skandinavisk perspektiv. Hur, om man får nu ställa en väldigt spekulativ fråga här, hur tänker de andra länderna? Så det är ju Norge, det är Finland som är också, de nordiska länderna som är också, antar jag, sitter och är lika oroliga som man är i Sverige. Ja, de är nog olika oroliga. Ju närmare Ryssland man lever och har levt, desto oroligare, desto mer beredd, desto större spänning finns det. Helt säkert stor i Baltikum framförallt. Finland har ju haft ett speciellt förhållande till Sovjetunionen på den tiden och vet vad det innebär. Ja, jag tror att i närområdet så är man mer orolig och där är man väldigt glad över, tror jag, det samarbete i till exempel militärövningar som nu blir följden, som kan sägas vara något positivt, för att det är klart att den demokratiska världen bör agera enat och samarbeta så mycket som möjligt. Men man är kanske mindre, nu har ju Norge gräns även mot Ryssland, så att man är nog väldigt medveten om vad som händer och förbereder sig för eventuella situationer. Så ja, lite mer när man står precis vid gränsen i gamla Baltikum och även i Finland än i Sverige och Norge och Danmark förstås. Mm. Men ändå, alla är på hugget. Mm. Och för er som har precis börjat titta på oss, vi väntar alltså på en presskonferens från EUs utrikesminister angående sanktioner mot Ryssland i samband med sitt agerande i Ukraina. Och tidigare idag så har även NATO-länderna haft möte också här, säger NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg. We will continue to provide Ukraine with strong political support and allies are providing equipment to help Ukraine defend itself, as well as sustained financial support. For months, Russia has been building up a massive military force in and around Ukraine. Many units are now forward deployed in combat formations. They are out of their camps in the field and ready to strike. NATO is resolute and united in its determination to protect and defend all allies. In the last weeks, allies have deployed thousands of more troops to eastern part of the alliance and placed more on standby. We have over 100 jets at high alert, and there are more than 120 allied ships at the sea from the high north to the Mediterranean. We will continue to do whatever is necessary to shield the alliance from aggression. Från alltså det mötet som man hade idag och som vi var inne på, Bengt, att just NATO kanske kan inte göra så mycket militärt i den här frågan eftersom Ukraina är inte medlem i NATO, och att det är mer ett markerande än något annat i det här sammanhanget, eller hur? Ja, och jag ser ju i telegrammen här att Putin vill, han har tydligen någon pressträff också, eller han uttalar sig och säger ju bland annat då naturligtvis, nu kommer det en massa krav eller önskningar om man vill vara snäll, då är det ju bland annat att Ukraina ska demilitarisera, Ukraina borde avsäga sig alla ambitioner om NATO-medlemskap och så vidare. Och man hoppas också att Ukraina, eller Putin säger att han hoppas att, tycker att Ukraina och de här utbrytarregionerna ska liksom komma överens. Och allt det här är ju någon slags, ja, jag vet inte vad man ska kalla det för. Det är någon slags upprätthållande av någon slags faner av civiliserat samtal och kanske försök till diplomati. Nej, man kan inte vänta så mycket från det hållet. Sen var ju du inne tidigare på FN då, och det kanske en del frågar sig, vad kan FN göra här? Nej, egentligen ingenting, eftersom säkerhetsrådet är ju egentligen lamslaget från början eftersom Ryssland har veto. Mm. Ja, för det är det som är frågan, vad kan det internationella samfundet göra? Och i nuläget så är det inte så mycket man kan göra. Utan sanktioner och stödja Ukraina på olika sätt, med bland annat vapen och finansiellt. Mm. Ska säga, du var inne lite grann på det, Vladimir Putin
Rysslands president har haft ett möte eller han har ett presskonferens där han, då får vi se om han säger någonting som vi skulle kunna återberätta här, men han har idag bett landets parlament om att få lov att placera ryska trupper utomlands, det här är enligt Reuters. Och enligt medieuppgifter då, så skulle han ha fått grönt ljus från parlamentet att göra det. Och det här naturligtvis kommer att betyda att han ger sig själv nu ännu mer rätt att kunna agera militärt. Men, jag tror att det är viktigt här att benämna det vad det är, nämligen en teater. Parlamentet har egentligen inget inflytande alls på Putin och att han behöver något slags erkännande från duman. Så är det ju inte bara. Utan här är ju snarare en föreställning som vi bevittnar där man spelar olika roller. Där vissa blir tilldelade roller som rådgivare. Han hade ju en stor show igår. Och duman får en roll då som att föreslå och så ska presidenten ta ställning till det. Men det är ju redan klart, han bestämmer. Så att han har de befogenheter han vill ha, det vill säga alla. Mm. Jag ska säga nu att enligt AP så kommer det uppgifter om att Putin vill att man ska erkänna Krim som en del av Ryssland. Mm. Det är förhandlingskort som kommer fram här. Mm. Och här vet man ju inte vad det här tar vägen. Men det är klart att om han kastar fram en massa förhandlingskort som i vissa västländer, kanske även i Amerikas ögon, kan uppfattas som ja, men okej, här har vi en öppning till en nedtrappning, till mera fredlig samvaro eller ja, framförallt nedtrappning, så kanske man tar något av det här och sätter sig och förhandlar och ger något slags köttben till Putin. Mm. Mm. När man har hört om just den här krisen så har man också hört att Ukraina är väldigt tydlig, för att det är en hel del av just den här konflikten handlar om att de facto det kommer bli en invasion, tror man just nu på internationell håll, till just i just Ukraina. Och Ukraina har varit väldigt tydligt med att man vill bli medlem i NATO. Det har också varit ett problem för Putin, som har ju sagt att det här är ett helt oacceptabelt medlemskap. Hur har diskussionerna varit där? Ja, vad man kan säga är att Putin har ju motverkat sina egna syften med den här upptrappningen. Om det för ett antal år sedan inte var ett så väldigt stort stöd för NATO-medlemskap i Ukraina, när man hade vunnit sin självständighet, man hade kastat den Kreml- eller Moskva-styrde regenten, premiärministern, presidenten, USA-den och fått på demokratisk väg ett demokratiskt system som blivit allt mer solitt, kan man väl säga. Så då i början var ju inte en stor ambition och det var inte många som stödde ett NATO-medlemskap. Nu är det ju naturligtvis, höll jag på att säga, en stor majoritet som vill ha ett NATO-medlemskap, för de ser ju det som en garant mot såna här fasoner. Mm. Och hur mycket vinner just Putin inrikes på att han gör allt det här? Alltså det är ju, någonstans har han ju försatt sig i en besvärlig situation när han öppnade så hårt med de här kraven på att få ett veto gentemot NATO-utvidgning, att han ville ändra den säkerhetspolitiska ordningen i Europa som ju har gällt under väldigt lång tid. Han spelade väldigt högt. Han stötte på ett väldigt solitt enat motstånd mot detta. Och någonting, det är svårt för honom att kliva ur det här utan att försöka kunna visa upp någonting som kan beskrivas som en framgång, någon slags seger också för hemmapubliken. Så det här är ju hans möjliga väg, att han har tagit ett steg för att ändå beskriva då den här självständigheten för de här regionerna som en framgång. Och det som vi väntar på, som sagt, det är en någorlunda försenad presskonferens med utrikesministerna från EUs håll. Alltså, och det kan finnas att det finns en förklaring som handlar kanske om att man väntar in Putins uttalande nu. Och vi gör så som att Bengt och jag sitter här kvar och väntar och ser hur och när EUs utrikesministerna kommer med sin presskonferens. Fortsätt att hänga på svt.se och det senaste får du där också och i våra kommande sändningar. Tack så jättemycket Bengt Myrborg för att du har varit med oss och tack för att ni har tittat. Men häng kvar på svt.se. Mm.
Thank you.